Mental trötthet, eller hjärntrötthet som även kallas fatig, är en bekymmersam konsekvens av neurologiska diagnoser, traumatiska skallskador och stroke. Men idag ska jag prata om den mentala tröttheten som inte beror på trauma, utan den som har kommit smygande under många år. Lite kort om mig, jag heter Mikaela Morell. Jag är en svensk nutritionist som bor i USA och är grundaren till Food Changes Lives. Jag studerar relationen mellan vår kost och våra hälsoproblem. Min filosofi är att kroppen är självläkande under rätt förutsättningar. Min passion är att hjälpa människor skapa rätt förutsättningar så att denna läkningsprocess, vår kropps hela tiden strävar efter, ska kunna ta plats. Jag har också många andra projekt på gång. Bland annat är jag huvudperson i Holistic Health Circle, som är ett ställe där människor som önskar att behandla sina hälsoproblem naturligt ska kunna komma för att hitta experter på olika områden. Grundaren heter Dr. Jenny Ways och hon bjöd in mig just på grund av min expertis att återställa kroppens funktioner med kost och näring. Dessutom har jag också ett annat projekt där jag utbildar vanliga människor som har ett stort intresse för hälsa att starta sina egna företag och hjälpa mig sprida hälsa. Kanske det är därför du ser på denna videon idag. Jag är specialiserad inom cellhälsa, tarmhälsa och inflammation. Anledningen till varför jag har specialiserat mig på dessa är för att desto mer jag lär mig, desto mer inser jag att de allra flesta sjukdomar startar på cellärnivå. Och det i sin tur påverkar vår maghälsa och dessutom påverkar de höga inflammationsnivåerna vi kan se på cellärnivå. Om vi vänder oss till Google och trycker in ett hälsoproblem tillsammans med tarmhälsa eller inflammation så kan vi se att det ofta finns en relation till en eller bägge två. Rättar vi till dessa tre aspekterna så brukar människor uppleva stora hälsoförbättringar eftersom kroppen fungerar mer optimalt. Har du trött hjärna som är lite tröttare än vanligt, då vill du höra på den här korta presentationen. Du har helt säkert testat någon redan. Kanske du har testat att ändra kosten, kanske du har testat att lägga till vitaminer eller kanske du har testat homeopatiska medel. Efter denna presentation så kommer du att förstå varför det inte fungerar att bara höra på råd som att det är bara att sova mer. Din bättre halvdel har kanske sagt att du måste sova mer eller din doktor kanske har kommit med det hjälpsamma rådet. Men efter man har prioriterat sömn i ett halvår och ingenting händer så börjar man bli desperat. Kanske din kropp inte ens tillåter att du sover fast du försöker vila. Har någon sagt till dig, ge dig mer tid? Vad då tid, kanske du tänker? Hur många månader eller år ska jag behöva sitta på en stol och vänta? Någon har kanske gett dig rekommendation att sluta äta socker, men är det verkligen tillräckligt? Sen poppar det upp reklam här och där från människor som svär till sin CBD-olja och dess helande funktion. Jag tror absolut att det kan vara bra, men det kan också bli en väldigt dyr lösning. Och man blir ju inte hjärntrött på grund av att man saknar CBD-olja. Det beror på något annat. Eftersom det kanske är första gången jag har talat om mig idag så kan det vara värdefullt att se vad mina klienter säger. Isabella är en 4-barnsmamma från Sundsvall som kom till mig för att hennes stress och ångest orsakade att hon inte kunde sova. Dessutom led hon av hjärndimma och till slut var hon så desperat att hitta en lösning att hon vände sig till mig. Hon säger, jag sover äntligen på nätterna och känner mig mer utvilad på dagen. Hjärnan fungerar mycket bättre och även på kvällstid. Tack! Sofia, hon är en kvinna som jag mötte här i Norge, som nu har flyttat hem till Bulgarien. Hon kom hem till mig när jag hade en föreläsning med inflammation och bestämde sig för att hon önskade få hjälp från mig. Hon säger, Mikaela har hjälpt mig med min hälsa. De konstiga smärtorna jag haft har försvunnit och min hjärna fungerar mycket bättre. Amanda är en kvinna som bor i Washington. Hon hittade mig via min hemsida och skickade mig en lång förklaring på alla olika hälsoproblem som hon hade och hennes familj har. Hon skrev, jag har lidit av depression och ångest när jag var ung. Jag kände skillnad i mitt mående redan efter en månad av att implementera mina nya rutiner. Jag känner mig nu hoppfull inför framtiden och efter ett par till månader så har hennes menstruella cykel också startat att rätta till sig själv. Och detta är något som är stort eftersom hon försöker bli gravid. Det jag menar är att kunskap är makt. När vi lär oss hur vår kropp är uppbyggd så kan vi ta kontroll över vår hälsa. Det man måste förstå att allt hänger ihop. Även om det ser ut som det är hjärnan som är problemet så måste vi förstå att för att hjärnan ska kunna fungera så måste vi se till att den får i sig essentiell näring. Dessutom så måste vi förstå att om vi har en maghälsa som inte är bra så kan det påverka vår hjärna negativt. Till exempel om vi har diarré eller kanske bajsar små kaninbajslortar istället. Eller om vi alltid har problem med att ta upp järn, har låga D-vitaminnivåer eller har brist på B12.
så är allt detta signaler på att något inte helt står rätt till med magen. Det sista vi måste förstå är att vår kropp är uppbyggd av celler. Även vår hjärna är uppbyggd av små celler. Så det här är någonting vi måste titta närmare på. Så vi måste rätta upp i hälsan på många olika plan. Vi måste se till att vår hjärna först och främst har de byggstenar som behövs för att bygga upp hjärnan på ett sätt som är optimalt. Har hjärnan ett fundament som är felande så blir det konsekvenser av det. Vi måste se till att tarmhälsan är bra och att vi är rätt upp i den. Och vi måste också se till att hjärnan får den maten den behöver ha. Alltså det näringsämnen den behöver ha för att bygga upp cellerna på rätt sätt. Men också så att cellerna kan utföra sitt jobb. Då kommer vår hjärna också fungera mycket bättre. Låt oss dyka lite djupare i detta. Jag hoppas du sitter med penna och papper redo. Vi börjar med vilka vitaminer och mineraler som är optimala att få i oss. D-vitamin fungerar som en potent antioxidant och har en antiinflammatorisk effekt i din hjärna. Det är också en humörbooster som mothindrar depression och andra humörsjukdomar som vanligtvis korrelerar med högre nivåer av hjärndimma. Ett av de bästa sätten att öka kroppens D-vitaminnivåer är genom att få 5-10 minuters solexponering om dagen och då ska det vara på en hud som syns. Du kan inte ha på dig kläder utan du måste vara så avklädd som möjligt. Du kan också få det genom livsmedel som är berikade, men också genom rött kött och äggulor. Det som är viktigt att tänka på är att D-vitamin konverteras i din mage till att gå från inaktiv form till aktiv form. Har du dålig tarmhälsa kan det vara svårt att få tillräckligt med D-vitamin via solen och kosten. Din kropp behöver sedan också tillräckliga nivåer av vitamin B12 för en hälsosam nervfunktion. Brist är kopplad till kognitiv nedgång, bromsat tänkande och dåligt minne. Några av de bästa matkällorna för B12 inkluderar skaldjur såsom musslor, mejeriprodukter, fjäderfäprodukter såsom kyckling, kalkon och ägg och näringsjäst. Andra B-vitaminer spelar också en roll i kognitiv funktion och skyddar mot hjärndimma. Till exempel håller vitamin B1, vitamin B2 och vitamin B7 ditt nervsystem igång ordentligt. När det gäller hjärncellskommunikationen och neurotransmittorer behöver din kropp vitamin B3, vitamin B6 och vitamin B9 är med och hjälper för att minska mental trötthet och utmattning. Sen när vi ser på jod, så är jod ett viktigt spårämne som behövs för att skapa sköldkörtelhormoner i kroppen. Jod kombineras med aminosyran tyrosin för att producera tyroxin T4 men också även T3. Den vanligaste jodkällan i vår kost kommer från skaldjur, saltvattenfisk, sälkött, valkött, ostron, musslor och hummer. Äter du inte tillräckligt av dessa så måste vi supplementera. Det finns salt som är berikat med jod, men det är som regel vanligt bordsalt som i sin tur inte är positivt för vår hälsa, så det rekommenderar jag inte. Jag ser till att min multivitamin innehåller en bra källa av jod. Så går vi in på magen. Hur påverkar den? Magen är vår andra hjärna. Har magen inte bra så har hjärnan det inte bra. Läckande tarm är det största problemet. Och det som sker då är att för stora matpartiklar och bakterier hamnar direkt i blodomloppet. Och det här utgör ett hot för blod- och hjärnbarriären. För det sätter igång inflammatoriska processer. Det kan skada blod- och hjärnbarriären. Och det är väldigt mycket mer information kring detta. Men jag har ett webbinar på engelska som ligger på YouTube. Där man rättar till obalansen i tarmen. Så jag kommer inte gå in och djupare på det idag. Men det är bra att förstå att tarmen har en stor inverkan på hur hjärnan påverkas. Och detta är något jag också hjälper till att ta rätt till. Låt oss vandra vidare till hjärnan. Hjärnan är ett organ som väger 1,5 kilo. 60% är byggt upp av fett. Men 60% av det fettet är byggt upp av en fettsyra som 97% av världsbefolkningen inte är tillräckligt av. Och det här baserar jag då på studier som baserar på över 640 000 tester gjort över hela världen. Eftersom du antagligen lider av hjärntrötthet ska jag försöka hålla det här så enkelt som möjligt. Därav så kommer jag inte börja blanda in förkortningar och massa olika termer, fancy termer. Utan jag gör det så enkelt att vi kallar det fettet som driver inflammation för det dåliga fettet. Och så kallar vi det fettet som vi behöver ha mer av, det som minskar inflammationen för det bra fettet. Och det är viktigt att förstå att vi behöver både det dåliga och det bra, men vi behöver ha lika mycket av bägge två för de samspelar. Problemet idag är att miljöförstöring gör att vi inte äter tillräckligt av det goda fettet. Det är för mycket tungmetaller som har bundit sig till det. Det gör i sin tur att det finns rekommendationer från myndigheterna som gör att vi inte kan äta tillräckligt av det bra fettet genom kosten. Maten som förut innehöll de goda fettsyrorna som också är antiinflammatoriska
Det är att mat har ändrat karaktär på grund av hur vi behandlar den. Det beror bland annat på hur vi odlar idag och hur vi producerar spannmål. Hur vi matar våra djur med mat som har tillsatt dåligt fett. Det är också viktigt att förstå. Att för att få i oss riktiga mängder med vitaminer och mineraler så behöver vi också äta mer. Eftersom vi vill att både grönsaker och frukter ska växa så fort som möjligt och skördas fortast möjligast. Jorden är därför utarmad av människornas sätt att effektivisera, förstör kvaliteten och ändra dess näringsinnehåll. Detta gör att det idag är svårt att få i oss tillräckligt med vitaminer och mineraler på en diet som består av 2000 kalorier. Och vi får inte i oss rätt mängd av det goda fettet. Ett annat problem vi har är att fettsyrorna vi faktiskt kan köpa fungerar inte. Enligt nya mätningar så är det redan många kosttillskott med extra fettsyror. Men de hjälper inte. Dålig kvalitet och oxidering gör att även kosttillskotten man får köpt på apoteket inte hjälper vår kropp. Jag håller på att förbereda ett webbinar på detta också för att förklara det på ett djupare nivå. Men bara förstå att äta sunt är inte tillräckligt i detta fallet. Så vad händer när vi inte får i oss rätt mängd av det goda fettet? Jo, vår kropp måste kompensera förluster på något sätt. Och det gör den då genom att använda sig mer av det dåliga fettet. För saken är den att vi äter mer och mer av det dåliga fettet och mindre av det bra fettet. Detta skapar en obalans och påverkar oss väldigt negativt. Detta ändrar då egenskaperna till cellerna i vår hjärna. En konsekvens är att näringen kommer inte in i cellerna på grund av att de blir hårdare. Desto hårdare cellmembran, desto svårare för näringen att komma in i cellerna. Och kommer det inte näringen in i cellerna så har vi svårt att producera energi till exempel. Men det blir också svårare för avfallsprodukter att rensas ut från cellerna så det blir mer substanser liggande som inte borde vara där. Men som att inte det är tillräckligt stora problem så sker det en annan sak i tillägg. När cellmembranen blir hårdare så påverkas förmågan att kommunicera mellan cellerna. En enda cell kan vara kopplad till så många som 1000 andra celler. Så det är otroligt viktigt att kommunikationen fungerar smidigt och att signalerna sänds fort. Så det finns en reell anledning till varför vi upplever hjärntrötthet. Men många ifrågasätter sig själv och kanske du också har gjort det. Men jag vill säga till dig, det är inte ditt fel. Du har gjort det bästa du kan med den informationen du har haft. Det som är så skrämmande dock är att det är så lite kunskap där ute om just detta. Har vi dessutom varit gravida så kan vi påverkas ännu mer negativt. Forskning från England utförd på gravida kvinnor där man har mätt hjärnans storlek före och efter graviditet visar att kvinnors kropp prioriterar barnets välbefinnande så pass att hjärnan till kvinnor har förminskat i storlek under graviditeten. Därför är kvinnor mer utsatta för att bli hjärntrötta, utbrända, få ångest och få depressioner. Och det stämmer överens med forskning som finns. Till exempel ifall vi går in på alzheimers.net så står det där att chansen för att en 65-årig kvinna utvecklar alzheimers är mer än dubbelt så stor jämfört med 65-åriga män. Varför? Jo, för vi som kvinnor har ofta varit gravida och ammat och gett våra barn det de behöver. Medan vår egna kropp har fått levt med ett underskott. Inte bara av de goda fetterna, men också av många vitaminer och mineraler. Problemet är bara när cellerna våra är för hårda så är det lättare att få insulinresistans också. Och insulinresistans är direkt kopplat till Alzheimers. Det är viktigt att ta dessa signaler på allvar. Varför? Jo, för tar vi dem inte på allvar så kommer vår hälsa lida större konsekvenser. Och det här säger jag absolut inte för att skrämmas. Men anledningen till varför vår kropp inte har det helt bra är för att det visar med tydliga symptomer att något är fel. Något som går att rätta till. Så se till att rätta till det. Jag tycker att vi alla har rätt att må bra. Ja, du också. Du förtjänar att må bra. Du förtjänar att prioritera att din hjärna mår bra. Och du förtjänar en ljus framtid med en kropp i harmoni. Som är stark, som fungerar. Så vad finns det för lösning? Att mäta sina fettsyror är idag en enkel process. Jag använder mig av den nyaste teknologin som finns tillgänglig där vi kan mäta resultatet före och efter. Testet skickas direkt hem till dig och du skickar det in till laboratoriet. Det enda som behövs är ett litet stick i fingret och 2 droppar med blod.
På så vis kan vi mäta ifall den mat du äter idag är tillräcklig för att din hjärna ska må bra. Är den inte det, så vet vi hur vi kan rätta till den obalansen. Det fettsyror som jag rekommenderar är specifikt utvecklat till att återställa obalansen i hjärnans celler, men också i alla celler i hela kroppen. Därför ser jag en förbättring i hälsan hos många människor på flera olika plan än det vi lärt oss om idag. Vill du ha hjälp med detta, så tar du alltid kontakt med mig via min Facebook-sida Food Changes Lives. Men har någon annan visat dig det här webbinariet, frågar du den personen om hjälp i första omgång. Det vet också hur man får beställt testet och hur man tolkar resultatet. Så jag vet att du blir gott i varetagen. Tack så mycket för att du har lyssnat. Och vill du stödja mig, så ger du den här videon en like och lämna gärna en kommentar. Tack för mig. Hej då.